Jag heter Lena Adelsohn Liljeroth. Jag är kultur- och idrottsminister. Ska museum vara gratis för alla? Nej, det kan de inte vara. Vi tycker att det är väldigt viktigt att inträdet, entrén till museerna, ska vara gratis för barn och unga upp till 19 år. För det kan man säga är en del av den obligatoriska utbildningen. Vem tycker du ska bestämma över museernas innehåll och utseende? Ja, det ska ju de göra som kan museer. Och vi tycker att det är viktigt från politiskt håll att de som arbetar på museerna, det kan vara forskare, det kan vara de som möter besökarna i entrén, de som bygger utställningar, de som har kunskap om samlingarna, det är de som framförallt vet hur museerna ska utvecklas, inte politikerna. Vem tycker du ska betala för museerna i framtiden? Ja, stor del av museerna betalar vi ju gemensamt kan vi säga, de som är offentligt finansierade. Det är de stora statliga museerna, sen finns det också kommunala museer, regionala museer som ju betalat med offentliga medel. Men vid sidan av det här så finns ju en stark, stor ideell sektor som driver museer därför att man brinner för museer. Det kan vara för järnvägar, det kan vara för ångbåtar, det kan vara gamla gruvor, fängelser och allt möjligt. Och de är otroligt viktiga. Och betyder mycket för att man ska kunna hålla det industriella kulturarvet levande. Och för att de ska kunna överleva också så krävs att de kan ta en viss entréavgift. Hur skulle du vilja förändra museet i framtiden? Ja, nu är det fortfarande så att jag som politiker ska inte göra det. Men jag är väldigt nyfiken på hur ny teknik kan få oss att uppleva föremål på ett nytt sätt. Ett konkret exempel på Medelhavsmuseet i Stockholm så har man mumier och här fanns det en stor mumie som man kunde se in i utan att klä av mumien de här linderna. Med ny teknik kunde upptäcka föremål som var lagda på mumiens kropp och genom att fotografera skriva ut det med tredimensionell skrivare. Alltså det är en otrolig teknik. Som är ett resultat av samarbete mellan olika länder och olika museer. Och det här är bara ett exempel på allt som jag tror att vi kommer kunna se och göra mycket av. Och mycket vet vi ingenting om ännu. Hur vill du att museet ser ut om ungefär 10-20 år? Ja, hur jag skulle vilja. Jag skulle önska att skolorna såg möjligheterna i museerna mycket mer än man gör. Många museer är ju idag också mer som mötesplatser, det är diskussioner, det är seminarier, det är konferenser, man ordnar middagar, man lägger bröllop där, man har kurser om föremålen som finns på museet, man samarbetar med andra museer, man bygger helt nya utställningar. Och vad jag skulle önska att vi hade, som det finns alldeles för lite av, det är det som man inom teatern har med black box, att det är ett rum, det finns ingenting, men man kan bygga någonting från olika sektorer, från olika museer och därmed se och skapa någonting helt nytt. Vad är ditt bästa museiminne? Ja, då blir det ett väldigt klassiskt museum. Ibland så blir man ju glad när man ser sånt som inte har förändrats därför att det väcker barndomsminnen. Jag hade mormor som jag tog med mig på alla museer som fanns i Stockholm. Hon var framförallt förtjust i Hallwylska huset, det Hallwylska museet som ligger mitt i Stockholm. Ett hus som fortfarande är intakt sedan Vilhelmina von Hallwyls tid. De har också börjat nu med så att säga, dramatiserade vandringar. Det blir ett slags teater man går igenom museet. Så att när jag går där så tänker jag på min mormor. När hon visade mig det här och det här enorma huset som var ju väldigt annorlunda den lilla lägenhet ute i Vällingby där jag då bodde som barn. Tack så mycket. Tack själv.